Jag klarar inte av att sitta i den där mörka lilla hörnan mer. Jag ser absolut inte vad jag gör. Så det får vara lite så här tillfälligt fram tills i höst. När jag ska fixa mer här inne. Alltså jag har så mycket att säga till er. Det blir alltid så när jag liksom inte har vloggat på ett tag. Men jag har mått skit. Och jag har haft jätteont. Ni vet, mina käkar ställer till problem för mig här i livet. Men jag ska faktiskt göra Botox på måndag. Så efter det så hoppas jag att jag inte ska ha problem mer. Jag har fortfarande ont idag. Men absolut inte som de andra dagarna. Jag kan liksom så här tänka en tanke utan att det känns som att hela mitt huvud ska sprängas. Och så ville jag be om ursäkt för att jag missade några uppladdningar. Men det gick liksom inte att lösa. Tyvärr, det suger. Men så får det vara ibland. Det är tyvärr ingen annan som kan ta över efter mig när jag är sjuk. Något som jag har gjort i alla fall förra veckan. Det är att jag har målat vårt matbord. Och så här blev bordet. Jag har lagt på de här bordstabletterna. För jag tyckte det var lite trevligt. Och så blev det liksom inte lika skitigt på bordet heller. Men alltså ja, det ser jättemycket bättre ut än vad det gjorde innan jag målade om det. Det är liksom inte perfekt. Men ja, det här är lite så här provisoriskt. Det här är liksom inte aktuellt nu. Men jag skulle vilja byta ut bordet till framtiden. Liksom till... men något träbord. Jag skulle vilja ha turen att hitta något fint bord second hand. Och sen så vill jag även ha andra stolar för jag tycker inte de här är så fina. Och de är ganska obekväma. Jag skulle vilja ha liksom stolar som har inbyggd dyna i sig så man kan sitta lite bekvämare. Men ja, det är ingenting som är prio. Det här funkar också. Så länge vi har någonstans att liksom sitta och äta så... är vi nöjda. Här är en som vet sin favoritplats. Alltså hon älskar ju ampeliljor. Hon tror ju att hon är någon jävla växtätare. Hon sitter ju och tuggar på de här dagligen. Och jag har fått så här flytta undan grejerna här så att hon kan ha sin plats här. För hon håller ju på att välta hela köket när hon ska upp här och tugga. Ja, det är där jag pratar om. Det är där jag pratar om. Ja, det ska inte vara så här sen. Jag har bara liksom ställt alla växterna här för att... kommer inte riktigt åt på andra ställe. Och sen de växterna som är giftiga hänger där uppe så de inte kan komma åt dem. Och sen de andra har jag stående där uppe så de inte kan komma åt dem. Resten är växter som är liksom safe för katter. Det är väldigt många växter som faktiskt är giftiga för katter. Så om ni har katter så kolla över det. För ja, som sagt, många växter är giftiga. Och om ni har katter som vi som älskar att tugga på växter så... är det väldigt viktigt att liksom bara ha växter framme som de inte kan skadas av. Jag längtar så himla mycket tills jag liksom kan sitta här och ha en fin bakgrund. Och det inte är liksom jättestökigt. Men förhoppningsvis så kommer vi dit där snart. Men i denna vloggen så tänkte jag att jag skulle gå igenom alla mina planer här i lägenheten med er. Och typ så här planera lite hur jag ska göra det. Så att ni får vara med på allt det. Så att ni också liksom kan få en vision över hur min vision är. Så om vi börjar här i vardagsrummet. Och vardagsrummet hänger ju lite ihop med köket också. Eftersom det är liksom
Det är ju öppet här. Vi har ju en öppen planlösning nu. Alltså var det som att det är nog det stället där det är mest stökigt faktiskt. För här, ja, här är typ allt. Vi har ändå hunnit packa upp mycket grejer. Jag tycker ändå vi har hunnit göra mycket liksom. Det är liksom ingen stress med grejerna heller. Vi tar det som det kommer. Men här har ni ju så här lite översikt. Det är väldigt stökigt här just nu. Jag behöver städa där senare. Men här har jag ju lite mer så här fått upp grejer. Allting i köket är upppackat. Jag har satt liksom det här på plats. Jag har till och med fått upp en liten tavla där. Och där. Och liksom bordet är på plats nu. Men sen här är lite så här kaos. För att här är mycket grejer som liksom ska in i andra rum. Och innan de kan in där så måste jag fixa det här. Alltså ni vet så här. Så jag står typ bara här och väntar. Och just det. Jag har fått upp gardiner för jag störde mig på solen. Jag har bestämt mig för att min kontorshörna som jag satte här. Den vill inte jag ha här. Utan den ska jag flytta över till andra sidan där. För att den här står liksom i vägen för soffan. För att jag vill ha soffan längre bak. Och mer liksom i det här hörnet. För att mer liksom så här vara centrerat till tvn. För att den behöver stå lite längre hit här. För att vi vill kunna ha tillgång till. Vi har inte ens det. Jag såg det uttaget satt där. Det gjorde den inte. Så den hade kunnat stå centrerad. Jag vet inte riktigt vad tanken var där. Men ja. Jag vill i alla fall ha det lite längre dit i alla fall. Och det känns som det blir så här alldeles för mycket saker här på den här sidan. Det är liksom bordet, det är soffan och sen är kontoret där. Och sen är liksom ingenting här. Så jag vill ha kontoret där istället. Och som jag sagt innan, alla gröna väggar ska målas vita. Inklusive den här väggen här. Vi ska ju ha en ny soffa också. Så jag tänker att i samband med att vi får den nya soffan så ska jag måla om och inreda här och göra färdigt här ordentligt. Men det blir typ någon gång i höst. Det är liksom inte prio just nu. Sen den byrån som står där tänker jag att jag ska sätta in här. Och så får det vara en sån här liten myshörna typ. Och så är här lite mer öppet och inte så här mycket grejer. De som står här, de ska in i walk-in closeten. Jag har redan satt in 2 stycken i vår garderob för att ha som förvaring till andra grejer. Och då använder jag liksom bara trådbackarna. Den där har vi ju haft i badrummet så här ovanför toalettstolen. Den tänkte jag att jag skulle kapa av de här benen. Bara tjuhu. Och inte ha det så mer. Och sen bara liksom återanvända själva skåpet. För det är ju ett liksom bra skåp. Har jättemycket plats. Och så tänkte jag att jag skulle ha mina sygrejor där i. På tal om sygrejor. Här hänger lite saker som jag köpte second hand. Jag var faktiskt på loppis så här random en söndag. För att det finns en loppis här i Helsingborg som har precis flyttat till nya lokaler, typ i april eller någonting. Och jag hade inte varit där och sen så hade de så här söndagsöppet, vilket de inte alltid har. Jag tror bara de har det en gång i månaden. Och så hade de 50% på kläder och skor. För jag skulle köpa jeans om jag hittade. För att jag ska virka en korg av jeans. Så jag köpte de här 2. Och sen så passade det även på att köpa lite sängkläder. Det här gula. Och sen det här mönstrade. Och sen även det här rosa för att jag har tänkt att jag ska sy lite kläder till mig själv. Och de här kostar liksom så här 20-30 kronor styck så det är jättebilligt tyg också. Så det ska jag göra något roligt av. Men det bara hänger här så länge för att jag har tvättat det och så blev det inte riktigt torrt i torktumlaren. Så jag har bara hängt upp det här så att det skulle bli torrt men det är det nu. Där borta har jag lite grejer som ska packas upp men jag vill sortera in det här bra i de här skåpen. Och jag vill ha lite, kanske lite lådor och sånt att lägga det i. Så jag har liksom inte gjort det än. Så det står där så länge. Det här är liksom sånt som har blivit upppackat. Och ska ner i källaren. Så jag tänkte att ja, men det gör jag nu. Jag bara ner det i källaren så att vi liksom får undan det. Jag tänkte att vi kan köra en liten snabb genomgång i sovrummet. Här har vi det. Och här har blivit lite så här avlastningsplats till lite så här grejer som jag inte riktigt vet vad jag ska ha det än. Men i morse såg ni ju att jag flyttade sminkbordet från där till där. Och det är ju för att jag behöver lite ljus. Men senare så är det ju tänkt att den ska stå där. Jag ska sätta upp spegeln och lamporna så att jag har liksom ordentligt med ljus där. Här ska ju fixas
och göras finare sen. Anna lampa och ja, kojan vi hade här innan och sånt här. Den här väggen är ju också tänkt att jag ska måla vit. Vi ska inte ha tvätten här utan den ska vara i badrummet senare. Ja, annars är det ju tänkt att det ska vara så här liksom. Vi har ju liksom inte så mycket saker i sovrummet. Men jag vill inte ha så mycket saker i sovrummet heller. Här ska ju liksom bara vara en lugn och harmonisk plats där man kan sova. Det här är min nya favoritmaträtt. Stekt ris med stekt ägg, japansk soja och lite sesamolja på. Väldigt, väldigt simpelt, men sjukt gott. Vi hade faktiskt vår slutbesiktning idag på vår gamla lägenhet. Alltså så här, själva besiktningen vet vi inte riktigt hur det gick. De som ska flytta in där, de var med och godkände städningen, så det var liksom färdigt. Men tydligen så fick man liksom inte reda på hur besiktningen gick på plats. Utan det ska skickas ett dokument till fastighetsägaren som typ ska godkänna det. Och sen så får vi reda på om det är godkänt. Så jag fattar inte riktigt varför vi ens skulle vara med på slutbesiktningen. För att det fanns ingenting som vi så här kunde säga eller göra. Och vi skulle inte skriva under någonting eller någonting, så det var bara så jävla onödigt. Jättekonstigt, men så var det. Det var så roligt också för han som höll i besiktningen. Han hade typ så här anmärkningar på saker, exempelvis spisen. Och typ anmärkte på att den är sönder och sådana grejer. Och vi bara, ja, precis. Det har vi felat med allt x antal gånger. Jag sa inte det här, men jag är nästan 100% säker på att han som höll i besiktningen är den som har varit i vår lägenhet sagt till oss att spisen kommer vi inte byta ut för där är ingenting fel på den. Jag är nästan 100% säker på att det är samma kille. Väldigt roligt, han liksom anmärker det nu på besiktningen, men när vi bodde där så var det inget fel på den. Bara okej. Okay. Så vi får se hur det går. Det fanns heller inga gamla protokoll. Det fanns liksom inget besiktningsprotokoll från när vi flyttade in. För det hölls aldrig någon slutbesiktning också, så är jättekonstigt. Så vad det ser ut som, för där är ju jättemycket fel. Men de kan typ inte skylla det på oss för att det finns inga protokoll på vem som har gjort det. Så förhoppningsvis så behöver vi liksom inte så här blanda in oss i mer saker i den lägenheten. Och att det liksom så här går smidigt och lätt och sånt här, men man vet aldrig. Alltså, bästa någonsin, den här skrinan. Perfekt när man har så här stora paket. Jag ska ju fixa balkongen. Ni vet, näta in den, kattsäkra den till 100%. Sätta ut våra utemöbler där. Göra det mysigt så att vi liksom kan använda balkongen. Och min tanke först var att jag skulle bygga ett trall. För oftast så blir det billigare än att köpa sådana här klick-trall. Så det var liksom min tanke hela tiden. Men sen så hade de så här extra erbjudande på Rusta. Och Peppe skrev till mig och bara, där kan du köpa. Och så ville hon betala för det. Jag beställde. Jag har ingen aning om det här är rätt mängd eller vad. Det här känns inte som att det här är rätt alls. För alltså jag köpte 25 stycken, men är det 25 stycken plattor? För jag trodde det var i paket. Alltså så här, förlåt, man Rustas online-shop, hemsk upplevelse. Där stod ingenting, där stod inget mått, alltså där stod ingen information. Så, och på bilden så var det ju, ni vet, de här de här paketen som de alltid har så här. Så jag antog att det var liksom det. Men var det plattor, för att det här är ju alldeles för lite för att vara rätt. Det här kommer inte ens i närheten av att räcka till vår balkong. Och det var jättedyrt då.
då var det inte alls värt pengarna. Vad i hela världen? Ja. Okej, jag tror att jag gör så att jag typ börjar lägga ut det. Och så får jag se hur långt jag kommer med detta. Jag hade så här lite i bakhuvudet. Jag bara, tänk om de menar på platta. Men sen så tänkte jag bara så här, men det är helt jävla absurt om det är så. För det kan inte stämma för 5 öre. Med tanke på då priset. Och liksom på bilden är det i de här förpackningarna. Men så var det nog. Jävla skitrosta. Alltså det här var inte bra. Jag testade att lägga ut sådär bara för att se liksom hur många som får plats. Jag behöver minst 36 stycken till. Och alltså liksom då är vi uppe i typ såhär 4000 kronor. Och det är ju helt sinnessjukt dyrt. Mycket, mycket billigare att bygga trallar. Alltså jag skulle aldrig lyssnat på mina föräldrar. Men jag tror fan jag ska skriva till kundtjänst. Oj. Och be att få returnera det. För alltså, jag kan inte köpa trall för flera tusentals kronor. Och liksom den här trallen är inte ens i bra kvalitet. De här ska man egentligen liksom så här ta av och ta in på vintern för att de tål egentligen inte att vara ute i dåligt väder. Och de har heller inte det här erbjudandet längre, så om jag skulle köpa fler så blir det ännu dyrare. Det enda som stod så här var bara, ups, var uppmärksam när du köper Aruba eftersom det finns en gammal och en ny klickmekanism som dessvärre inte är kompatibla. Alltså, det är så jävla tråkigt också, för alltså, det tog hur lång tid som helst för det här paketet. Alltså det tog typ 2 veckor för dem att så här, packa paketet. Och under den tiden hade jag så här, hunnit mer planera typ så här, vad jag hade behövt köpa. Om jag ska köpa till att bygga trall och sånt här. Och nu har jag bara liksom gått och väntat på detta och trott att det här skulle bli bra. Så nu blev bara projektet uppskjutet ännu mer. Och det suger ju kuk. Jag gick även in och kollade på trallen på Ikea. Och den blir ju billigare också. För man får 9 stycken i en förpackning. Och en förpackning kostar 199 kronor. Så det blir ungefär 23 kronor per trallplatta. Och normalpris på de här trallplattorna på Rusta är 35 kronor. Och sen plus så får vi ju personalrabatt om vi skulle köpa det på Ikea. Så det är ju mer värt det för oss att köpa det på Ikea. Det är jättemycket billigare. Alltså jävla tråkigt att vi inte sparade trallen som vi hade på balkongen. Alltså i lägenheten innan vår gamla balkong. Men vi typ så här, vi bara slängde det för vi bara, men vi kommer inte ha användning för det. Och typ, ja, vi var så jävla stressade i den flytten så jag ville spara det. Men sen så var beslutade vi oss för att bara slänga det. Men vi skulle ha sparat det, för då hade vi kunnat återanvända det här. Det känns inte som att den här balkongen ens kommer att bli färdig denna sommaren. Ja, det kommer att sluta med att vi inte gör det, känns det som. Ibland känner jag att jag använder inte min fulla hjärnkapacitet. Varför beställde jag den jävla trallen? Så jävla dumt. Men det kommer att bli bra. För jag snackade lite med Sebbe. Och vi har bestämt oss för att vi ska köpa trall på Ikea istället. Och det kommer att bli jättemycket bättre. Och den är jättemycket mer hållbar. Denna är det. Den här. Så blev den. Det var ju den vi hade på en balkong innan. Så det är samma. Fast den är beige. Vi firar att vi har besiktningen med sushi.
Alltså... Du har med händerna då. Där är tonfisken. Vilka? Gillar du dem? Sen hon. Ja, nej, hon kan få en bit. Nej, då var det här för dyrt. Vi har tonfisk som kan få. Du var inte värd det sen. Nej, absolut inte. Det är det enda hon tycker om. Hon förtjänar det. Alltså det är egentligen jävligt dåligt väder. Det är typ så här halvt regnar lite. Men jag tänkte att jag ska börja lägga lite av trallen i alla fall. Jag håller på att så här spela in lite småklipp till en hel video på hur jag kommer näta in balkongen. Liksom så här väldigt djupgående och visa exakt hur jag gör. Så det kommer komma någon gång här på kanalen. Men jag tänker att ni får se lite så här små klipp från det jag gör redan nu. Jag hoppas att det här blir bra. Alltså jag tycker den här trallen är ganska fin faktiskt. Jag är lite osäker på den beige färgen. Om det typ är lite tråkigt. Men jag tror att det kan vara snyggt. Liksom till det här svarta vindskyddet. Och sen huset är ju lite så här typ rosa, rött, terrakottaaktigt. Kan väl vara ganska snyggt. Det här ska nog bli bra. Jag har inte satt fast alla som sitter fast i liksom de här raderna här så. Sitter inte fast med de här för att som ni kan se på varannan så blir det liksom en sån här liten plastbit som sticker ut och jag behöver såga bort dem på ja, varannan. För att jag vill ju att den ska ligga så här exakt i kant med den här kanten här. Och det kan den inte göra om de plastbitarna är kvar. Så där har vi lite sågningsarbete så jag måste ändå ta upp dem och såga liksom. Så det var inte lönt att sätta fast dem. Och sen här i kanterna så är det liksom en sån här grej som sticker upp. Så jag behöver såga ut liksom efter den så att plattan kan ligga där utan problem. Och sen har vi ju hela biten här som den liksom inte får plats en hel platta på. Så där kommer jag också behöva såga alla plattor som jag lägger ut där. Men det var bra räknat om mig. Jag är sämst på matte, alltså verkligen. Jag ser ju liksom inte siffror så ja, jag är sämst på sådana grejer. Men min uträkning på hur många paket jag behövde var korrekt. Så jag är fan stolt över mig själv här. Matte-geniet. Men de här bitarna som behövs sågas ut, det kommer inte jag göra idag. Klockan är ganska mycket. Så jag vill liksom inte ställa mig och såga nu en onsdagskväll. Jag känner att vi kan få ha lite lugn och ro här. Det är någonting jag kan göra mitt på dagen när alla skolbarn är ute och skriker så hör man ändå inte när jag sågar. Men alltså jag tror fan det här kommer bli jättebra. Jag var lite skeptisk mot färgen, det var Sebbe också, men alltså jag tror att det här blir bra. Jag tror det blir bra. Så nice med trall också. Jag har ändå gått runt här ute lite. Ska sätta mig där. För jag har varit ute en del på
skit inte på mig, snälla. Jag har varit ute en del på balkongen för det har varit så fint väder liksom. Men det är inte nice att gå runt på den här betongen här ute. Och den är så skitig och mossa och grejer. Det är så svårt att tvätta av den också för att jag kan inte liksom använda så mycket vätska för då rinner den ner till grannarna under till och det är inte så trevligt. Så det är mycket mjukare att liksom gå på den här trallen så kan man liksom gå ut här barfota. Det här blir ju liksom som ett extra litet rum på sommaren ju. Sen när liksom nätet är på plats och så. Jag ska ju bygga nätet så pass säkert så att det liksom känns okej att ha dörren öppen så att katterna kan gå ut här när som. Det ser inte bra ut här. Det droppar lite. Det känns som att det typ kommer börja regna en del snart. Det är väldigt mörkt. Så jag tänker att vi kan gå in och så kan vi fortsätta på planeringen av vi kör badrummet. Jag vill bara varna er att badrummet är väldigt stökigt just nu. Men det är ju det som är tänkt att det ska fixas. Och badrummet är typ så här första prio just nu. Det är det jag tänker att jag ska göra färdigt helt allra först. För här, alltså här vill jag ha ordning och reda för jag vill liksom ha alla badrumssaker på sin plats och att här är enkelt att städa och inte massa saker i vägen som det är just nu. Och ursäkta, alla toarullar och typ så här tampongplast som ligger överallt. Jag lovar, det är inte jag och Sebbe som slänger de här överallt utan det är ju faktiskt Selma. Så vi har liksom gett upp på att ens ta upp det för hon tar ner det direkt igen. Ja, här har vi ju eländet just nu. Jag har faktiskt gjort så att jag tog ut tvättkorgarna för de stod ju här för att jag tyckte de var i vägen och satt in dem i sovrummet sen. Men tanken är att tvättkorgarna ska stå här sen liksom. Alla våra fyra så att vi enkelt kan lägga vår tvätt. Det här skåpet ska ju inte stå här. Det står där bara så länge. Och sen här upptäckte vi ju ett problem här i duschen. Att den här duschen lutar ju. Så att ni ser, den här kan inte liksom riktigt stå där den ska. Jag har ju köpt en sån här duschstång som ska stå där. Det här gillar jag med sån här duschdörrar, att man liksom typ kan stänga så här. För så blir helt plötsligt badrummet så himla mycket större om man har mer plats. Här är vi typ färdigt. Det här är Sebbes hylla här på sidan. Här har han satt sina saker. Han har sitt vax. Torran bodde här delar vi på så det är faktiskt inte bara hans. Sen har vi hans parfym. Den här luktar jättegott om ni vill ha en manlig, manlig, men så här man parfym. Den här Spicy Pepper, jättegod. Mycket god. Det är ju. Och sen här har vi Sebbes hudkräm. Och sen om vi öppnar här. Så har vi mina grejer. Och Sebbes sån. Jag gillar inte riktigt att han har lagt den där. Han kan ha den där. Sådär. Där får han ha den. Men här är min hudvårdsrutin. Som jag liksom så här använder dagligen. Och min... en sån här kräm ska stå här också, men jag använde den i morse efter jag duschade så tog jag ut den. Men ja, här har vi så här. Den här är nästan slut. Så den står lite här upp och ner så att jag ska få ut allting. Men ja, trevligt trevligt. Så här är ju faktiskt helt färdigt. Här ska vi inte göra något mer. Åh gud, här behöver jag ju skära ut den här. Eller såga ut så att jag kan sätta in den. Allt det här ska ju packas upp. Här ligger ju massa sån här påfyllnadsgrejer. För jag köper liksom så här hudvård och hårvård för ett år framåt så att vi har hemma när det är till bra pris och så. Och det är ju tanken att vi ska ha det här i sån här vita lådor. Så ja, jag tror vi behöver köpa kanske 3 såna lådor till som vi kan ha här så. Och så har vi det där. Och sen har jag tänkt att tvättgrejerna får stå där. Och sen så ska jag sätta upp en stång här så. Och så ska jag sy en gardin som är för så man slipper se skitet här. Hatar öppen förvaring, värsta jag vet. Får
Ja, problem med hjärnan av och så. Stök. Där har vi lite handdukar. Jag har faktiskt så här tvättat våra fin handdukar så att de är redo och klara att hänga upp sen när jag ska göra om här inne och inreda. Så ja, det är lite det som ska göras här. Jag ska också ta en dag innan jag ska spela in videon när jag inreder här. Där jag tar ut allt skit och städar ordentligt här inne så att det är gjort innan jag påbörjar allting. Så att det är bara till att köra igång med allt det andra. Jag tror det kommer bli mycket bra. Och här är mycket förvaring här inne också. Det känns skönt. Att det är så mycket hyllor och sånt liksom. Alltså vi har ganska mycket saker i badrummet ändå. I och med att vi liksom har tvättmaskin och torktumlar och sånt så blir det liksom både badrumsgrejer och sen även liksom så här tvättstugegrejer. Det är skönt att det liksom ändå är relativt stort och det finns mycket förvaring. Jag tänkte bara säga hej då till er lite snabbt. Glöm inte att prenumerera på min kanal så att ni inte missar någon vlogg härifrån när jag fixar i lägenheten. Det kommer bli massa sånt nu framåt. Och sen även annat kul. Ni får ha det jättebra. Så ses vi. Hej då.